Kan ni hjälpa mig välja en här? Men tyst då, vi la honom i Alliance. Your middle tower is under attack. Ja, men den här är rätt bra. Här kan vi ha en fest för 100 000 och hyra in Måns Möller som komiker. Han är jävligt kul. Shit, vad dålig idé, Tor. Child's Play, vad är det för? Vad menar du med det? Jag fattar ingenting. Tycker du vi spelar som kids, eller? Jag kör inte ens en fest. Vadå Child's Play? Vad pratar de om? Child's Play. Vi ska välja Child's Play som vinnare för tävlingen. 100 000 kronor? Ja. Killar, kom hit. De har fattat det nu med Child's Play. Wow, härligt. Nice. Hundratusen. Mot Child's Play, killar. Child's Play är en organisation som hjälper sjuka barn genom att skänka konsoler och spel till sjukhus. Det gör att situationen, för en stund, blir lite bättre. Bättre för barnen, men även för kompisar, syskon, föräldrar och alla andra som hälsar på. En grym organisation helt enkelt. Nu får Child's Play 100 000 kronor av Axe.